Hej och välkommen till VAPA, det är Nico Agrian. Derivatans definition skulle vi gå igenom lite. Vad säger den? Det vet inte jag. Okej, den säger så här. Att om jag har två punkter, alltså sekant, för att få k-värde på den här. K-värde på den här som vi har gjort innan. Vad gjorde vi då? Det gör vi så här. F av a plus h dividerat med, en subtraherar med f av a dividerat med a plus h subtraherar med a. Och så den här blir en noll då. Så egentligen definition för den här så får vi f av a plus h subtraherar med f av a dividerat med h. Det var den hur vi räknade förändringen på den, eller lutningen på den sekanten. Nu ska vi ta bara den här, så att det blir så nära som möjligt h. Då har vi istället, vi kan inte använda den här definitionen. Därför att den q, den här punkten q, skulle gå närmare p. Alltså h blir mindre och mindre. Här är h är stor. Här ska vara mindre och mindre. Det närmar sig 0. Så istället då använder vi den som vi har gått igenom nyligen. Limes blir det. F av a plus h istället. Subtraherar med f av a dividerat med h. När h närmar sig 0. Det var den. Varför ni måste kunna förstå. Limes. Ska vi kolla den riktiga definitionen då? Här är derivatans definition enligt er bok. I sidan 86 har vi det. Så titta här. Derivatans värde i en punkt där x är lika med a är det gränsvärde som differenskvoten som jag har förklarat. Här, sekanten då. Närmare sig när h går mot 0, det vill säga limes blir det. Så den här första är sekanten, den här andra här är tangens. Tangent, inte tangens. Tangent är lika med. Så. Okej. F prim A är lika med limes blir det. Exakt samma, men det måste vara limes och h måste vara närma sig 0. Okej, ska vi ta några exempel om vi kan. Så har vi, för funktionen f gäller, står här, f av x är lika med 5x upphöjt till 2. Jag bestämmer hjälp av derivatans definition f prim 4, f prim a. Det är den som vi skulle ha. Vad är definitionen då? F prim x skvara f av x plus h. Subtraherar här med f av x dividerat med h men limes när h närmar sig 0. Nu ska vi titta på a. Så f prim, det här är definitionen. Den här måste ni kunna utan till. Nej, jag tror inte det. Men om ni kan så gör det. På provet finns formelblad och den här definitionen finns hela tiden. Så f prim 4, så behöver vi limes av f av 4, och därmed h, subtraherar med f av 4, vår x är 4, dividerar med h. När h närmar sig 0. Så den som vi måste göra först är att vi ska tänka på f av 4 först. Den som vi ska titta. Så den här är f prim 4. De är inte lika. Så. Vi har 5 multiplicerat med 4 och 7 till 2. Så har vi 5 multiplicerat med 16. Vad blir det då? 30. Det blir 80. Hoppas jag. 8 gånger 10. Och precis. 80. Så f av 4. Och därmed h. Blir det 5 multiplicerat med
4 där med h upphöjt till 2. Så har vi 5 multiplicerar med 4. Det är kvadreringsregeln. Så 4h multiplicerar med 2 blir det 8h där med h upphöjt till 2. Nu ser jag att jag har gjort fel. Den här måste vara 16. Så. Om vi förenklar. Den här blir 80. Är där med 40. H är där med 5. H upphöjt till 2. Då har vi. Nej, det behöver vi inte. Okay, så om vi går tillbaka här nu då. Jag gör så. Så har vi F prim 4. Är lika med limes. Vad är f av 4 plus h? Det här hela den där. Så har vi 80 är där med 40h. Är där med 5h upphöjt till 2. Subtraherar med f av 4 är 80. Dividerar med h när h närmar sig 0. Vi kan inte använda 0 än. Vi måste förenkla ännu mer. Och sen ser ni att det är våra limes. 40h adderas med 5h. Upphöjt till 2. Dividerat med h som är kvar. H närmar sig 0. Vad ska vi göra nu? Om vi ska faktorisera h där. Så limes. Är h, är 40, multiplicerar med 5h, dividerar med h, så ser ni att den här blir 1, så h närmar sig 0. Som ni ser där, nu hoppas jag att ni ser, h är 0, så har vi 40, är där med 0 så blir 40 bara. Alltså den här blir 0. Ska vi titta? Kan jag få lite markering där, lite linje. Och där är min stödlinje. Vad skulle titta nu? B. Vi ska använda en annan penna. Så. B. Vi skulle leta efter f' av A. F' av A. Så vi skulle ha limes. F av A plus H. Så tar jag med F av A. Dividerar med H. Min penna. när H närmar sig 0. Så har vi. Vi ska först ha F av A plus H. Så har vi. 5 multiplicerar med a plus h i kvadrat där. Så har vi 5 multiplicerar med kvadreringsregel a upphöjt till 2. A där med 2 a h. A där med h upphöjt till 2. Kan multiplicera in till allt så får vi 5 a upphöjt till 2. A där med 2 a. Nej, 10ah. Och där med 5h. Upphöjt till 2. Sen tar vi 5. F av A. Så har vi 5 multiplicerat med A upphöjt till 2. Eller 5A upphöjt till 2. Nu ska vi gå tillbaka. Så F' av A. Är lika med limes. Av den här nu då. Så har vi 5a upphöjt till 2, är där med 10ah, är där med 5h upphöjt till 2. Så det här med 5a upphöjt till 2, alltså den här. 5, nej, f av a. Dividerar med h, när h närmar sig 0. Hoppas att den räcker min plats då. Den här är 0. Och sen ser ni att jag kan faktorisera h redan här i den här två. Kanske jag kan göra den här två. Så kanske ni ser det. Så jag kan faktorisera. Det är så här. Limes.
av H. Sen blir det 10 A adderas med 5 H. Dividerat med H. När H lämnar sig. Alltså närmar sig, inte lämnar sig. Närmar sig 0. Så har vi 10 A. Multiplicerar med 5, multiplicerar med 0. Alltså H blir 0. Närmare 0, så har vi 10 A. Den här är allmän form nu, så det spelar ingen roll vad det är. Vi ska prova. 5 prim av 4. Nej, varför 5? F prim av 4. Så har vi 10 multiplicerat med A blir 4. Så får vi 40. Ser ni att vi fick 40 där? Så den här som vi fick här nu är allmän form till vilket A för som helst. Vilket värde på A som helst. Eller vilket värde på X som helst där också. Ja. Och jag hoppas att ni har lärt lite det nya begrepp igen. Och det var inte djup. Det var ytlig som jag säger hela tiden. Men jag hoppas att ni har, med tanke att ni har fått, kanske hoppas jag, att ni har fått genomgång på andra hållet också. Så hoppas jag att det här är bara komplement på de genomgångar som ni har fått redan. Och jag ska lösa alla uppgifterna i boken också. Lycka till!